Sven här. Vi befinner oss just nu i Göteborg och har lite fotoshoot för Junkyard. Fotar lite olika produkter och grejer. Och nybliven teammate Ståle Sandbäck är med oss. Så vi ska försöka göra massa roliga projekt tillsammans under säsongen och se vad som händer. Men det är kul att ha Ståle med på teamet. Det är dritkult att vi nu är på Junkyard samman. Vi har ju en del andra sponsorer lika från förra. Så jag känner som att Sven är min lillebror. Vi är ute och reser samman och hänger ut hela tiden. Och det är bara kul att det är ännu mer turer vi får samman. Och med Junkyard som gör mycket kul grejer. Så det är bara morsomt det.